Söker Jesus i mitt sin. Så lång idag sist ska jag dö. Sista gång du kysser mitt kin. Alla bättre virker och topp stort än aldrig. Och vågar någonting. Ja, men jag ska fortsätta sista du sa. Att jag aldrig för stor nog till att dra. Jag svävar fram en tanke för vad radion skrudd upp på tid. Jag körde vägen fram med Thomas Hörs i salen nummer 2. Och 9 så begynte jag äntligen att spela i band. Och efter hvert så var det av en mystisk grund så var det jag som fick jobben att skriva texterna. Och då kunde jag plötsligt inte längre gå runt och se på det med dikt som är jentegrejer. Och dessutom så hörde jag på artister som för exempel Ulf Lundell, Bruce Springsteen, Bob Dylan. Och för alla de folka där så var ju texterna minst lika viktiga som musiken. Det är